Det är inte jag som vill, det är fötterna som... Jag tänker så här, att de här fötterna, de mindes ju vägen hit. Om jag nu har fått del av John, så har liksom det minnet överförts. Alltså att minnet har överförts i mig. Ja, ja men precis, det är ju universum. Eller John. Och Louise. Men vad gör du? Jag försöker bara få dem att prata. Mm, ja, men han kan ju inte, eller hur? Vadå han kan inte? Han kanske kan sen, eller... Jag vet att han kan. Innerst inne så vet jag att han kan prata. Mm. Och jag måste i alla fall få försöka, eller hur? Agnes. Ja, men inlines kommer han i alla fall inte att åka. Lisa. Vem är du? Jag är doktor. Är du som är medicinmannen? Hon är med barn. Hon har haft blödningar och behöver bli undersökt. Ensam antar jag. Kan du hjälpa oss eller inte? Jag säljer någonting fint. Jag säljer en tjänst. Jag säljer en tjänst som ger en ett alternativ. Ett alternativ till den hårda väg som ni nu nämner. Jag erbjuder er en annan väg. Det där är ingenting för oss. Vi är inte såna, Beatrice och jag. Ni gör ingen något fel. Tvärtom, och allra minst er själva. Ni undgår smärtan. Och vem vet hur länge den kan vara. Det är en transportsträcka som ingen skulle behöva genomlida. Jag sticker iväg på innebandy sen. Du? Du kan väl gå förbi apoteket sen? De har väl jouröppet? Hoppas inte för mycket nu bara. Men det är två streck. Ja. Oh, jag trodde inte att... Är du så nöjd? Jag trodde att du menade att det inte var så. Så jag... Jag fattade inte. Jag kan inte fatta det. Jag måste verkligen sticka iväg till jobbet, men jag fixar så jag kan komma hem igen sen, okej? Okay. Bara några grejer som jag måste fixa. Okej. Okay. Kommer jag sen igen.